fullt fokus på den lilla pingisbollen, oavsett singel eller dubbel. Jag heter Smilla Sand, jag är 17 år och håller på med pingis. Forehand och en backhandretur som motståndaren slår i nät. Mina föräldrar ville att jag skulle hitta någon idrott och så fick jag ett pingisbord i julklapp. Det bästa med bordtennis är, tycker jag, att få komma ut och tävla. Få nya utmaningar. En matchboll fram och tillbaka. Motståndaren missbedömer en skruv. Bollen i nät. Och Smilla ber om ursäkt. För dig som inte har testat bordtennis, gör det. För det kommer ge dig en utmaning. Mitt tips för att bli en bättre bordtennisspelare, det är även fast det kommer dåliga stunder där du förlorar och sånt, så kommer det komma bra stunder sen. Smilla jämnar ut en match. 2-2 mot en fransyska. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in över bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.